Det är inte varje dag man passerar 50 000 prenumeranter på sin YouTube-kanal. Och detta ska vi fira med 7 minuters pass. I varje pass så har vi 3 olika övningar. 2 varv kör vi. Och varje övning 45 sekunder. Så nu kör vi helt enkelt. Häng med! Då är vi redo, eller hur? Okej, vi börjar med uppvärmningen. Det är same same, 1 minut. Vi gör allt vi kan av den här minuten. Det vill säga vi tar ut rörelserna allt vi kan och bara se till att kroppen blir sådär lite lagom varm och god. Vi ger den alltså 1 minut att förbereda sig för det här träningspasset. Böj ordentligt på benen och sträck upp. Så tänk verkligen low and high. Low and high. Vi kan ta det på svenska också. Lågt och högt. Ibland låter saker coolare på engelska. Så tar vi den sista lite jogging-inspirerade rörelsen här. Och vi ska alldeles strax öka på lite till med snabba fötter. Så det är bara gasa på. Upp med pulsen. Och där markerar vi 1 minut. Och då börjar vi med en paus. Och första övningen ska vi göra på golvet. Så du kan lägga den ner på magen. Vi ska göra en liggande albatross. Och det innebär att vi ligger ner med hakan i mattan, underlaget. Och så tar vi starka, raka armar och trycker ihop. Det vill säga pressar ihop skulderbladen. Den ser kanske inte så jättejobbig ut, men den känns ganska bra efter ett tag. Det är möjligt att du kommer känna lite i axlarna också. Det är inget konstigt, de aktiveras också här. Men tänk att du har någonting mellan skulderbladen, precis som jag brukar säga, som du ska pressa i sönder. Om det är en ballong, en citron eller någon annan stressformad boll eller någonting, så pressa ihop det du har där. Visualisera och aktivera. Bra! Då kommer vi till nästa övning och vi har ju en liten paus. Vi ska upp och stå. Så ska vi göra en skulderbladspress i stående. Så vi lutar över kroppen lite framåt och så tar vi och för armarna upp och neråt bakåt. Så snett uppåt och snett neråt bakåt. Och samma princip här, pressa ihop skulderbladen. Vi får en liten annan vinkel på den här övningen jämfört med den liggande albatrossen. Vi får även axlarna med här. Axlar och rygg hänger ju trots allt ihop. Så kolla ett jämnt tempo. Spänn magen och som sagt böj dig lite framåt. Så du får den här vinkeln snett uppåt i rörelsen. Grymt! Där var det lite paus. Alltid efterlängtad, eller hur? Skaka loss. Så ska vi komma ner på golvet igen i en planka. Där vi ska göra en rodd. Använd hantlar om du vill. Annars så kör vi här. Knyter näven, spänner armen, pressar upp och armen går tätt in till kroppen och armbågen verkligen rakt uppåt. Så in till kroppen och armbågen uppåt. Så tänk att du har en hantel och att du har ett motstånd, en tyngd att lyfta. Att du har simulerat en övning eller en rörelse som egentligen känns tyngre än vad den är. Och det gör du just genom att spänna musklerna ordentligt. Försök att ha höfterna parallella med golvet så du inte pendlar upp med magen åt sidorna. Bra! Då ska vi göra allting en gång till från början. Och vi ska ligga kvar på golvet i vår liggande albatross. Så vi ska göra oss redo. Pannan i mattan och fäller ut våra vingar. Pressa ihop.
Kom igen nu, vi har inte mycket kvar. Andas. Pressa, pressa. 3, 2, 1. Härligt. Skaka loss, kom upp på fötterna så ska vi köra den stående skulderbladspressen. Och vi kör igång. Tänk på vinkeln, lite framåtlutad med överkroppen så att armarna går snett framåt och uppåt. Och sen pressar du ihop dem där bak. Går jättebra att köra lite tempo på den här övningen om du vill och kan och orkar. Och tappar du muskelkontakten, det vill säga att du inte känner någonting i ryggen, dra ner på tempot. Alltså så bra jobbat. Då har vi sista övningen kvar, det vill säga efter pausen har vi 45 sekunders träning kvar. Och vi har ju vår plankrodd som återstår, så ner på golvet. Och då kör vi. Parallella höfter med golvet. Så stilla kropp som möjligt. Det är ganska oundvikligt att underkroppen rör sig lite grann när du flyttar över tyngdpunkten från sida till sida. Men vi ska inte göra så att bröst och mage tittar upp i sidorna, utan vi ska ha dem neråt mot underlaget. Och så var det ju armen tätt in till kroppen. Armbågen går rakt upp mot taket. Och nu har vi bara 15 sekunder kvar, hörrni. Nu är vi nära slutet. 7 sekunder. Kom igen. 2, 1. Där satt den. Riktigt, riktigt bra jobbat. Glöm inte att prenumerera när du ändå är här. Om du inte redan prenumererar på min kanal, kika gärna på hela kanalens pass och se om du hittar något annat som du också gillar. Och tummen upp också om du gillar det här passet. Ha det fint! Chillevippen!